Inge Blaze Road var. Ser inte ut så. Bra. Eller det var inte bra, men det var inte dåligt heller. Oh! Självmordsbelägna idiot! Hoppa ner framför ansiktet på mig. Var inte bra. Shit, vad vilken power jag har i rösten. Jag bara halleluja. Jag vet inte. Jag ville bara sjunga något rockigt där som den läser. Halleluja, shit, halleluja. Jag vet inte. Och bara min röst helt kommer vara helt körd efter det här. Det var en sån här spanare då. Vänta. Oh wow, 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 wow. Chill pill in the grill, motherfucker. Gör så här. Så det är svårt. Sådana här fort. Jag ser ju aldrig vad som är bra och inte bra. Netherrack kan vi ha en use of här. Vi vill komma över till andra sidan. Jag vet att det här är riktigt farligt. Mexico. Mexico. Alltså jag har alltid fått för mig att de säger typ Mexico. Alltså Mexico. Mexico. Liksom. Mexico! Jag stör mig riktigt mycket på att de låter som bebisar. Det är extremt irriterande. Okej. Jag trodde jag skulle dö där. Shit, bajs. Där är spanen. Gött. I'm jumping down, bitch. Yes, indeed. Okej. Jag vill bara ha några. Alltså, jag behöver inte ha särskilt många. Men några vill jag ha. Fudge. Okej, ta mycket och strida mot sådana här alltså. Verkar ju som. Och nu går jag över till Peaceful. Vi har en riktig pussy idag, men jag vet. Men jag tänker inte hålla på och larva mig heller. Men det är precis vad jag gör. Men skit i det här. Men nu går vi upp till is igen. Men jag är som sagt en riktig puss idag, för jag vet att jag kommer fel. Vadå, finns inte de i Easy? Hallå! Ja just det, man kan inte vara nära. Man måste ju vara så här nära ungefär. Hallå? Här. Här. Spara då! Vi attackerar dig då. Men kom! Jag vill ha ditt Blaze Rod. Dumming. Nej, och så skjuter han mig i röven. Det var inte ens han. Det var nog osynlig. Men nice. Shit. Det är lite roligt. Det är lite ironiskt hur så här Minecraft musik kan hamna in i Nether liksom. Lite såhär halvdant, eller Minecraft musik hamnar i Nether, vad är det för snack? Minecraft är ju i princip alla delar, liksom Nether och allting, men det jag menar är att roligt är som faktiskt trevlig musik från den här. Jag instämmer, jag vet, tack om det för att du instämmer, nej men men jag gillar den musiken och jag tycker den är så himla peaceful. Fuck you. Åh! Skit! Så himla tuffa de här. Nu är de där också. Det var ju jättebra. Okej, jag måste ta ett break snart tror jag. Åh, nej! Varför stod jag här ens? Jag kunde ju ha snipat dem liksom. Så jag inte prova att träffa då. Nej. Men nog ganska nära. På millimetern. Så, nu hade jag en riktigt bra killfeed där. Okej, okay, massa Blaze Rods. Eller massa. Två! Om man ska vara helt exakt. Dö!
Nej, skit! Okej. Vi försöker ta han också. För det var en envis tjackare. Okej, nu gör vi en bansai-attack här med vårt svärd. Mot den här spanen. Egentligen ska jag... Nej, jag tror inte jag ska ta sönder den, men jag vill blocka av den. För den är inte värdefull enligt mig. Jo, där, men... I alla fall skulle jag inte vilja. Bli förförd av de idioterna. Jag vet inte ens om man kan säga förförd. Jag tror att det är något sexuellt sammanhang. Men... då vet ni säkert att det inte var det jag menade. Det var något annat jag menade. Du ska dö, that's for sure. Men kom hit istället. Jag vill inte släppa honom. Kom hit! CP-störd. Nej, jag har sagt CP-störd flera gånger, för många gånger känns det. Alltså, du är väldigt dålig på att träffa. Men! Nej! Var är de? Ser de inte? Okej. Var är de? Nu tar vi en till sån här. Fyller på i magen! Så lägger vi i dem här och bilar en till. Eller två till, men... Det är det som är så himla bra i Nether. Det räcker med att man har typ fyra skålar, så... Eller två. Man behöver bara en egentligen, men... Två skulle jag ha, eftersom det räcker ungefär. Tre är nog den smartaste, eftersom det är liksom... Ja. Men ni fattar vad jag menar. Man behöver inte ha... Nej, det där hoppet klarar jag aldrig. Den där däremot klarar jag ett halvt hjärta. Till godo! Eller till Ödslol! Nej. Hoppa bakom muren. Och jag ska kniva dig i hjärtat. Bara du kommer hit. Men! Okej. Nu räcker det. Nej! Nej! Nej, skit! Så grisen. Ja, vi ändrar episoden här och så ses vi. Förresten, det gör vi inte alls därför att nu kommer jag dö. Men... Vad har jag på mig? Jag har på mig diamond-saker. Jag gör man sådär istället. Jag var så himla nära på det där. Uff. Ja, nej, vi fortsätter istället. Vänta, kommer snart. Okej, jag var lite osäker där hur man gjorde en brewing stand. Så ja, nu vet jag. Man behöver ju bara en. Man, ja, så vidare. Jag tänker därför göra alla de där till så. Utom den sista som jag ska göra brewing stand av. Och ska vi gå tillbaka faktiskt, för jag är klar här. Och nu tänker ni, hur ska du komma tillbaka då? Jo, så här gör man. Ja, då har vi alltså kommit tillbaka hit. Jag skippade en del för det var ganska tråkigt. Jag har fått några nya grejer. Blaze powder, lite glowstone som jag har plockat lite här och var. En magma cream. För det kom en, vad heter det, magma cube, jag kommer inte ihåg vad de heter, de här slimebaserna. Och så har vi fått ja, några mera blaze rods som jag gjorde lite blaze powder av. Så that's how it goes. Såg jag lite att det var lite mera glowstone här som jag ska ta för att kunna göra drycker lite bättre. Eller ja, jag tror att det är bättre. Ska vi ta lite redstone härifrån och så ska vi börja brewa. Så att det inte är nära kanten eller något. Det skulle vara en förskräcklig händelse. Och sen
får ni ge förslag på vad jag ska göra, liksom. Bygg en borg, bygg en... Och så vidare och så vidare. Kan vara kul att ha lite förslag så man vet vad man ska bygga, liksom. Sen kan ni tänka så här, att jag är ju inte bra på att bygga heller, så ni får ju tänka er för lite så här. Till exempel borgar. Just för att jag nämnde det så kan jag säga att det är jag verkligen inte bra på. Eller vänta, jag gör så. Och så kan vi bli jämnare tal. Så ser vi. Så ser vi en så, en så. Så ser vi så, så. Kan vi faktiskt göra så här också. Nej, men jag gillar att ha en hel stack. Det känns trevligt. Det är skönt. Men ni får som sagt ge förslag. För jag har faktiskt... Det här Let's Playen kan fortsätta hur lång tid som helst. Men jag vet bara... Vänta. Jag vet bara inte hur långt... Eller vilka grejer jag ska göra. Så att... Jag vet inte hur jag ska... fortsätta den här Let's Play. Förresten, när jag ramlade i vattnet så, eller i lavan, så jag använde Peaceful för ett tag där, för att gaina. Men just den här grejen med att jag har verkligen inte så mycket idéer. Så ni kan ju gärna få säga saker. Och så berätta saker. Ge mig tips. Och nu ska vi bara komma hem också. Jag tror att det var hitåt. Jag är ganska säker på att det var hitåt. För... Ja, jag är helt säker på att det var hitåt. Nej, så att liksom... ge förslag. Påbörja förslag och... Nej. Ja, där är den. Monster Caves. Wow. Jag lovar att det är folk som kommer ifrån och säger: du har så himla sjuka reaktioner. Hur kan du vara så himla god i huvudet? God i huvudet, vad är det för hög snack? Nej, men hur kan du vara så himla smart? Eller bra? Nej, jag vill vara en seriös kommentar av mig. Sån här sand behöver vi. Soul sand. Slösand. Jag vet inte vad det är på svenska, liksom. Själsand. Det kan ju inte vara så himla... Liksom, ska jag ge dig lite själsand? Så här P12, ja visst. Det låter ju jättebra. What? Stycken bara? Ska jag då med mig? Va? Det måste vara något tomt slott här någonstans. Nej, det... Jaha. Fail! Det var faktiskt fail. Jag var ganska säker på att jag skulle få ett slag i ryggen där. Av dig. He can't you tell me? Jag har pushish. Ska vi också... Det var ful sådär. Nej, vad håller du på med? Level 10. Ännu mera och spendera. Så att säga. Nej, men vi skulle ju göra lite svampstuvning. Så. Okej, då har vi alltså legit sprungit in i Nether och inte dött eftersom vi är Pwnage. Så har vi på där här. Chilla! Har ju ganska bra protection på de här. Med min monsterspaner som jag har levlat upp massa levlar. Men frågan är var jag kommer ifrån, för jag känner inte igen. Eller jag känner igen mig, men jag har inte liksom... Jag kan ju inte... sakerna i huvudet. Och jag är tvungen att göra så här, för annars kommer det ta flera år.
Nej, så jag hade faktiskt tänkt att... Jaha, du var... Jaha, där kommer du, där kommer du, där kommer du. Jag ser att du kommer. Japp, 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 japp. Skrivla ni var då. Hoppar upp på en som värsta... Ursäkta. Nej, jag vill inte säga det ordet. Det var inte så appropriate. Men var kommer vi ifrån nu då? Hitifrån. Härifrån menar jag. Hitifrån! Är det någonting som jag inte är bra på så här lokalsinne i Minecraft? Wow. Så kanske ingen är bra på eftersom det är så himla fyrkantigt, men... shit. Shitta på... Shitta pump... Pumfrita. Men jag vet inte var jag kommer ifrån. Fudge. Var kommer... Här nere ifrån? Jag är ganska osäker just nu. I'm driving around like a pig in the jungle, even though it's a nether or hell in a more Jag engelska provar ändå, jag tror att det kommer, eller häromdagen, vad pratar jag om? Det kommer i alla fall inte gå bra på svenska provet. That's for sure.